Hej välkommen tillbaka det här är Nick Agram igen. Vi ska prata lite mer komplicerade När Det är ekvationer med nämnare som du vill följa med så jag är i sidan 18 till 19 av boken Matematik M2a. Eh, ja, vi ska lösa några exempel och sen berättar jag hur man gör och sen du kan kanske kan eh, använda den för att lösa de uppgifter som finns i boken. Okay. Ekvationer med nämnare betyder egentligen det här namnet rationella ekvationer. Rationella betyder bråk, tal eller bråkuttryck. Uh, det är den som är som vi det heter egentligen men det är okej okay att kalla den ekvationer med nämnare. Hur man löser um, ekvationer med nämnare. Det följer många steg. Det första steg är att vi ska titta på alla nämnare. Just nu vi har bara tre nämnare, det är det enklaste. Vårt mål är fortfarande att vi måste ha x kvar, det är bara x. x är lika med. det är den som är vårt mål. Så just nu det finns många runt omkring x. Så vi ska se till att de försvinner så småningom så att det bara är X som är kvar i en av de ledarna, Antingen på vänster led eller på höger led. Ja, eh, Nu ska vi börja med att eh, du ska titta på nämnaren då. Nämnaren är ju tre just nu. så om du ser alla nämnaren är ju tre. Det, det, för att bli av med den där nämnaren, vi ska multiplicera 3 till alla. Okej, okay. alla. Vi ska multiplicera med den, med den och med den. Så, så har vi 1 multiplicerat med 3. Eller kanske vi kanske börjar med 3 så det blir lite enklare. 3 multiplicerat med 1. Subtrahera med 3 multiplicera med 8 minus x. Dvidera med 3, vi har fortfarande 3 där. Lika med 3 multiplicera med x. Okej. Okay. Kom du ihåg när vi har x genom 5 är lika med 3. Då multiplicerade vi båda led med, 3, med 5. För att bli av med 5. Det är samma sak som vi har gjort här nu. Okej. Okay. Därför att den blir 1. När täljaren och nämnaren är lika så blir det 1. Så har vi 3. Subterrar med, så du har negativ där som alltså vara 8. Sen negativ och sen negativ där till. så vi har vi X där. Alltså negativ där och sen negativ där. Då blir det blir positiv X. Är lika med 3X. Så, vi har negativ 5 plus X är lika med 3x, alltså negativ 5, 3 minus 8 är negativ 5. Nu ser vi att vi har, eh, vi har nästan befriat x. Vad sa vi innan, om vi har x i båda led då måste vi eh, göra 0 till den som är minst. Just nu är det 1x som är minst så vi ska göra den till 0. Minus x där så att den här blir 0. Så har vi negativ 5, negativ 5 där är lika med 2x. Okej. Okay. Om du tycker att det är jättejobbigt att uh, lösa kohon så att x är på höger led, du kan bara byta platsen på dem. Det är inget fel att göra det. Du kan göra på det här sättet, alltså byta platsen så att det blir lättare för dig att lösa. med 2. Så har vi x är lika med negativ uh, 2,5. Okay. Hur vet du att du, du har gjort rätt? Det får du sätta in värde på x nu då. Så har vi 1 med 8 subtraher med negativt 2,5. X äh, det, det är ju x dividerat med 3 Eller med 2,5. Och sen vi har ju 1 subtraher med negativ negativ, det blir positiv så är vi 10,5. Det är därmed 3 är lika med negativ 2,5. Och den här nu är ju eh, 3,5 så 1 är 3,5 är lika med negativ 2,5. Så vänsterled högerled är lika så det betyder att det här lösningen är rätt. Okej, okay, Vi tittar på nästa här. Så, nu ser du att det, här, det finns jättemånga eh, olika. Jag har x, jag har 2, jag har 4x. Så det betyder att jag har ju x redan där så jag behöver inte dubblera x. Och jag har 2, om jag tänker på 2 gånger 2, jag har 4. Så jag kan multiplicera allt det här med 4x så att bli av med nämnarna. Okay. Eh, om du kommer ihåg med det minsta gemensamma nämnaren. du kan använda här också den principen. Så har vi 4x multiplicerat med 5 dividerat med x adderat med 4x multiplicerat med 1 dividerat med 2 är lika med 25 multiplicerat med nej, 4x, 4x multiplicerat med 25 med 4x. När täljaren och nämnaren är lika så det blir det 1. Så det här är lika, de är lika här. Så den här blir 1. Så har vi 4 gånger 5 är 20. Och därmed 4. med 2 är 2x. Är lika med 4x och 4x där, de är lika så blir de 1. Så har vi bara 25 där kvar. Och då har vi nästan lika den. Minus 20 där, minus 20 så att vi 20 där så har vi 2x är lika med 5. Dividera med 2, dividera med 2 så har vi x är lika med 2,5. Vill du veta om den här är rätt så sätter du in värde på x i ekvationen. Det får du göra själv. Jag tycker det, så att du får träna dig också. Okej, nästa exempel här nu då. Då har vi två olika, vi har X här, vi har X plus 1. Så kom ihåg när vi gör det så här, 1,5 adderar med en, en, en tredje del. Så vi multiplicerade den här med 2. Äh, med 3 menade jag. 3. <try> och den här med 2 så att de blir lika. Vad säger jag, den här med 3 och sen den här med 2. Så att de blir lika. Okay. Så so vi gör detsamma här. Vi multiplicerar båda led med precis de som är um, nämnarna. Okay. Skillnaden mellan den här och den andra som vi har gjort är att det de på grund av den här 4x, så so vi har två gånger två är ju två. Så so x plus x är ju x, två x också. Så so vi har ju fyra x egentligen. Alltså x plus x plus x plus x. Plus. Här är ju 4x. Okay, det är den som är skillnaden. Här kan vi inte göra på det sättet. De är ju olika. X plus 1 kommer aldrig bli eller X kommer bli aldrig X plus 1. Okej, okay, nu. Så vi ska multiplicera den så har vi eh, X multiplicera med X plus 1 multiplicera med 5. Dividera med X plus 1. De hör till varandra så sätter vi parentes till dem är lika med X multiplicerar med X plus 1 multiplicerar med 4. Dividerar med X. Då har vi gjort det redan. När de är lika så blir det 1. Den här blir 1 och den här blir 1. Så har vi bara 5 X kvar här. Och sen vi multiplicerar in den här. Så har vi 4 X plus 1. Då blir det minus 4 X. minus 4 X. Så här har vi x är lika med 1. Nu ser jag att jag har gjort fel här nu. Så vi ska rätta oss. Den här är inte 1. Och den här är inte 1. Den där är 4. Därför fy, äh, att 4 multiplicerat med x är 4x. 4 multiplicerat med 1 är 4. Inte 1. Så den här är 4. Mm. Och sen som sagt om du tycker att den här är äh, inte rätt fortfarande eller vill du veta om det är rätt eller inte så sätter du in värde på X i ekvationen, ursprungliga ekvationen. Nästa. Den är lite kanske komplicerad som du tror men det är inte inte. Vi har bara fyra och två där. för Och två går ju igenom, jag går i 4, alltså 2 gånger 2 är 4 och sedan 4 gånger 1 är 4. Så det är deras gemensamma äh, nämnare. Så multiplicerar vi in alla med 4. Så är vi 4 multiplicerar med 2i. Subtraherar med 4 multiplicerar med 3 multiplicerar med 10. Subtraherar med 2i. Dividerar med 4. Subtraherar med. 4 multiplicerat med 3 plus 5i, de hör till varandra så det är därför jag sätter in den i parentes. Är lika med 4 multiplicerat med 6. Sen förkortar vi. Så har vi 8i. De är lika, så blir de 1, så har vi 3 eller negativ 3, kom ihåg det negativ där. Negativ 3 multiplicerat med 10 är ju 30 negativ 30 och sen negativ och negativ igen. so we positive six e subtrairna so then har are you fear dividera me two are you four so are we negative there also so negative opposite, the negative six so negative opposite, the negative t u e helicam and sugar fear okay also we somewhere we are some higher e then a e then a e then a e, e. sorry futon Minus 10, så är det 4i. Eh, och sen så tar jag det med 36 är med 24. För att bli med 36 så tar vi där med 36 där. Eh, då är det den här noll. 4i är, det i, är 36 där. Eh, 50, 60. Så har vi i är med vi individerar båda lederna. Fyra där så y är lika med 15. Vill du veta om det här är rätt så sätter du in det i in i, vad den, i ursprungliga ekvationen. Okej okay, det kanske är lite mer komplicerat denna gången men eh, det kommer du kunna det om du ger tid. Prova att lösa de ekvationer som finns i 1066 eh, Nej, sidan 18 till 19. Eh, uppgifterna 1066 och 1078. Så jag hoppas att det blir bra om du har, eh, du har facit i slutet av boken som jag har berättat innan. Och sen om du tycker att det är svårt så får du mer hjälp kanske av mig om det är jag som lärare. Bara kontakta mig om det inte är jag så hoppas att din lärare vill hjälpa dig och någon annan som du känner som kan matte. Och lycka till! Vi ses till nästa genomgång.